نستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات ربي عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Meaning that this could be more of a further lesson on Victor not lära sig the Quran, lära ut Quran till andra. Och jag tänkte rådfråga med er. Tycker ni att det blir lite uppriktning av det som Bilal nämnde? Bilal nämnde mashallah, nämnde massa saker. Eller ska vi ta något annat som har med Quran att göra? Exempelvis kan vi ta några verser och ge lite förklaring av dessa verser så det blir lite... Och ni är med också. Så jag ställer frågor. Ni svarar, så blir det lite liv. Vad säger ni om det? Yes. Eller ska vi köra som i den? Ska vi göra lite? Vad säger du, Fadil? Den andra? Okej. Okay. Nu får ni fråga. Nu får ni välja. Vill ni ha någon kort sura som vi talar om? Eller ska jag välja några verser? Välj. Al-Fatiha. Vem säger Al-Fatiha? Ibrahim, okej. Okay. Ska vi ta Al-Fatiha? Så jag ställer lite frågor och så vidare. Eller vi nu... Vi tar Fatiha. Okej, alla känner till Fatiha. Al-Fatiha, det kallas Ummul Qur'an. Ummul Qur'an, det vill säga den där essensen av Qur'an. Och det är den första kapiteln i boken. När man tar boken av Qur'an, du öppnar boken. Det är den första kapiteln. Det kallas Al-Fatiha. För att det börjar, med när du öppnar Qur'anen. Du hittar... den här kapitel Al-Fatiha. Och det kallas Ummul Qur'an. Det vill säga essensen av Al-Qur'an. Det vill säga en sammanfattning av hela Qur'an. Den finns i Al-Fatiha. Den talar om Allah. Den talar om hans namn. Hans egenskap. Den talar om människotyper. Den talar om domedagen. Och så vidare. Så allt som Al-Qur'an innehåller, den finns i Al-Fatiha. Och när man talar om Al-Qur'ans innehåll. Det finns tre saker, tre kategorier i Al-Qur'an. Hela Al-Qur'an, när du läser, jag säger Al-Qur'an på arabiska så att jag nämner bokstaven Qa. Så hela Al-Qur'an, den innehåller tre olika kategorier. Det första, det är akhbarun anillah på arabiska, det vill säga information om Allah. Den andra kategorin av Al-Qur'an, information om skapelse. Den tredje, det är al-ahkam, regelverket. Hur många var det, Sebastian? Tre. Den första, bror. Jag ska ställa frågor nu så att jag ska bli lite taskig. Den första, vad var det? Burib. Den första, information om Allah. Den andra, information om skapelse. Den tredje. Vad är det? Mimussar. En ahkam, regelverket. Okej. Så den första är information om Allah. Ajwa, vakna nu. Den första information om Allah. Vem kan ge oss ett exempel? Jalla, Niklas. Nej. Hela Qur'an. Ar-Rahman. Allahu la ilaha. Ajwa, det är Allah som är den mest barmhärtiga. Nikola? Al-Malik. Al-Malik, han som äger allt. Säg en vers istället, det är bättre. Gör en här. Ismail, han som fotograferar. Jalla, säg något. Aywa, tror du att du filmar Sara Khalas? Jag ska glömma dig. Säg något, när Allah talar om sig själv. Jalla, snabba på, vi har inte tiden. Vad är Aysa? Qul huwa ma sha Allah. Mycket bra, Ismail. Fadil, har du hört? Ismail, duktig. Qul huwa Allahu ahad. Allah är en. Surat al-Ikhlas. Det här, och det är flera verser i Koranen där Allah talar och Gud berättar om sig själv. Han ger information om sig själv. Vem är han? Hans namn, hans egenskap och så vidare. Den andra, information om Allahs skapelse. Det här är mycket. Vem ger till exempel snabbt? خلق السماوات والأرض يعني سوما سكوبات هنا أو يودن نوت مير سيباستيان يلا أم سكوبلسة يلا بوريم يور كام باك
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، الله تعالى الروم. سورة الناس أن تعالى الروم سكوبلسة، سورة الفلق أن تعالى الروم سكوبلسة، دي سكوبلسة، خلق السماوات والأرض، في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. وسوفي درا سكوبلسوف هيمل ويودن سكوبلسوف مانيخان سكوبلسوف بالي سكوبلسوف باراديس سكوبلسوف هيلفيت وسوفي درا سنور بين تريلي كاتيجوريات دي الاحكام ريجل فاركت يلا بين سيت الاوس نبلش من الاحكام. نعم ده الله سبحانه وتعالى سيد يلا الهي احيري يلا احل الله البيع وحرم. نعم الله سبحانه وتعالى طالر ام اتيورا بيزنس طالرهم أحل لكم الطيبات. نعم تلو تدفر إيه دي سومي قط طالر أم يفتمون خلص مسا أرض وسوفي در دي الأحكام سو دي التري كاتيجوري سو في قوت الباكة الفاتحة كم لي هوك دي دي بيولي تفروغانون فادي تري انفورما خونهم الله ومسكوبلسة وريجل هي القرآن سن يقول الباقة الفاتحة بس الفاتحة إن هو الأعدها في سورة الفاتحة في كابيتل الفاتحة كابيتل الفاتحة هذا السوفيكتيك الرسول عليه السلام سي لا صلاة لمن لم يقرأ بأم الكتاب دي فين سينيان بير فردان صميت لاسا كابيتل الفاتحة سو يفار هي ركعة بلاسا كابيتل الفاتحة دان صميت لاسا كابيتل الفاتحة عن خاندر من مفليت هوب أرابر لي فهندر بيانس بيرن يلستان ديال سيد. نعم سنة الفاتحة سنبرور بلا نملة دان كان فورا ان بوت ميد اين من فليس لاغر بوريب فليس لاغر في رسول الله عليه وسلم دون با اتو بو ريسا دون كم تين بي دون ويل فورا در سميستر بي بونا بيغرادي انت ين ودون سنولا إلا تكتو ينتون دون إلا با انت مسلمان يلا فا دون بيغرادي دون سيئن نين فولت فورا فوس اس Så huvuddelen i den här byn, han blir biten av en skorpion. Så de sökte sig till följeslagare och provislarerade. De säger, har ni någon som kan läsa på honom? Göra rockier, det kallas. De valde en följeslagare. Han gick dit. Han läste el-fatiha på honom. Han läste el-fatiha, el-fatiha, el-fatiha. Mannen han gick upp, så ingenting har hänt. Men då sa de, vi vill ha belöning. Vill du ha betalt för det här jobbet som jag har gjort? Så de fick med sig lamm. Mannen som de kom tillbaka till profeten sallallahu alaihi wasallam, de berättar det som har hänt. Han säger till den som har läst wa ma yudrika annaha ruqya. Hur visste du att det är en botemedel? Så al-Fatiha kan Allah subhanahu wa ta'ala bota dig genom att du läser al-Fatiha på en sjuk. Surat al-Fatiha أكثر الرسول صلى الله عليه وسلم عن سير الحديث حديث قدسي حديث أبو هريرة عن سير دستور الصلاة ندوي بونن دبر يبي سير الحمد لله رب العالمين الله بسوارد يخير ديالوج من لندي والله عن سير حمدني عبدي من شانرة بريسامي الرحمن الرحيم مجدني عبدي مالك يوم الدين أثنى علي عبدي إذا دي خير إن ديالوج من لندي Och Gud, när du läser den i salat, subhanallah. Men många av oss tänker på det när man är i bön. En del av oss, det är i bönen, men det är något annat som man tänker på istället. Så hur du är som sker, en dialog mellan dig och Allah subhanahu wa ta'ala, al-Fatiha. Så vi går in i al-Fatiha så att vi inte blir, som sagt, det blir lite light. När man säger alhamdu, lillahi rabbil alamin. När man säger alhamdu, vad betyder alhamdu? ها من تكر نعم لا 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 الحمد لله سو اثبات المحامد لله عز وجل الت دي بوزيتيف اسون فينس تيلهور الله سبحانه وتعالى اتاني ده بيرفكت بلا لا لا سو ما سير الحمد لله رب العالمين سو اتيا بيسكريفر الى اتي بيكريفتر ات الت سوم اير بوزيتيف سوم upplevs som något som är bra, det är från Gud. Samtidigt beskriver Gud att han är den perfekta. Och när man säger Ar-Rabb, Herre, det vill säga att han är ägaren, skaparen, och det är han som härskar över allt. Ar-Rabb. Så
So now you say Alhamdulillah Rabbil Alameen. Du beskriver Allah att han är skaparen, ägaren och han som härskar över allt. Al-Alameen, det vill säga, vad är Al-Alameen? Ajo. Universum. Universum. Allt förutom Allah. Som du känner till och som du inte känner till. För att om vi ska räkna, det går inte att räkna allt skapelse. Du ser himmel och jorden, kanske det finns något annat. Mellan himmel och jord. Allah subhanahu wa ta'ala säger وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا. Vi har skapat himlen och jorden och allt som finns emellan, mellan himmel och jord, som vi inte känner till. Så Rabbi al-Alamin, Herre of al-Alamin, al-Alamin, det vill säga allt förutom Gud. Han är Herre till alltid. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, den mest barmhärtige. Ar-Rahim, bland annat de har förklarat det, den som hans barmhärtighet når där han vill. Du kan vara barmhärtig över något, men ditt barmhärtighet hjälper inte den där personen. Om du sitter och tittar i TV:n på någon som har drabbats av någon olycka, du är barmhärtig, det känns i hjärtat, medlidande. Du vill den här människan väl, men du kan inte. Du når inte dit, men Ar-Rahim, du når där han vill. Maliki, Yawmiddin. Han är ägare, och vadå? Yawmiddin. Vad är Yawmiddin? Domedagen. Allah nämner att han är kungen på domedagen. Är han kungen i det här livet också eller inte? Han är kungen nu och på domedagen. Varför sa han inte att han är kungen till det här livet och kungen på domedagen? Han säger bara kungen till domedagen. Varför? Tänk lite. Han säger Malik Yawmiddin. Han sa inte Malik nu. Och han är kungen på domedagen. Han nämner bara domedagen. Varför? Ja. Troende. Ja, vi ska återvända dit. Och står inför Gud på domedagen. Han säger att han är kungen. Han är kungen nu. Han är kungen på domedagen. Men han nämnde bara domedagen. Varför? Hela Nikola. Nej, vad fan. Bra, den fader han är på rätt spår, mashallah. Nu har talagni och Örebro. Det är bra fader, för att det finns kungar här. Och kungar de visar att jag är kung, jag är hit och finns kung till höger och kung till väster och så vidare. Men Allah kommer att visa att han är riktig kung när det på domedagen. Det är därför det påpekas på domedagen. För att här det finns sådana små kungar som springer och säger jag är kung, jag är tashan och så vidare. Men den riktiga kungen på domedagen, det är Gud. Där han visar och säger liman il mulkul yawm. Där Allah subhanahu wa ta'ala på domedagen, alla är tysta. Alla är döda, är tysta. Och då säger han, vem är kungen idag? Ingen svarar, finns ingen. Han svarar sig själv. Han säger, det tillhör Allah. Det är han den enda kungen. Så han nämnde det, al-Fatiha, så att påminner oss. Vem är kungen? Vem är den riktiga kungen? Det är på domedagen. Malik yawmiddin. Sen säger vi, läs. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Idan när de nämnde al-Rabb, det är tawhid al-Rububiyyah. Det kallas att den enda Gud som är skaparen och ägaren, det är Allah. Nu kommer tawhid al-Uluhiyyah. Det kallas Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Det vill säga du är den enda Gud som förtjänar dyrkan. Det är la ilaha illallah. Man säger la ilaha illallah. Vad betyder la ilaha illallah? Mashallah. Det finns ingen Gud förutom Allah. Och där. Ajo. Vad betyder la ilaha illallah? Ingen värd dyrka förutom Allah. Mashallah. Bra. Ha? Yasir. Yasir han har gett. Bror, vad heter du? Abdullah. Ha? Abdullah. Abdullah. Abdullah han gav svaret bra generellt. Och Yasir han gav specifikt. Det finns ingen Gud som förtjänar dyrkan. Som förtjänar dyrkan förutom Allah. Så iyyaka na'bud. Det är bara till dig vi tillber. Ingen annan. Så muslimer tillber inte någon. Vi har ingen staty. Vi har ingen symboler. Vi har ingen imamer som vi dyrkar. Vi har ingen änglar som vi dyrkar. Vi dyrkar enbart Gud.
يدير كانتي بروفيتر يدير كانتي محمد صلى الله عليه وسلم يدير كإياك نعبد وإياك نستعين لإذن أندى صنبي يدير كارولين أندى صنبي بير وميال سان سيربي يلا سيبستيان ليس تهاري فتشت ليس نمجان اهدينا الصراط المستقيم vägleder oss. Jag ska fråga er, varför när du ber, du står och läser ensam, eller hur Nikola? Du läser ensam i bönen. Men samtidigt du säger vägleder oss. Du är bara en. Varför? Ja, alla muslimer. Men du blir ensam. Han kan göra vägleder mig och han bredvid dig kan säga vägleder mig. Och den andra kan säga vägleder mig och imamen säger vägleder mig. Varför säger vi ihdina? Allihopa. Ja. Du är på rätt spår men jag vill ha lite mer utvecklat. Det är nation, ihdina. Så vi frågar efter vägledning. Är det enkelt eller är det något stort att fråga efter vägledning? Svara. Är det stort eller är det enkelt? Stort eller inte? Att vara på raka vägen eller inte? Är det mycket på spel eller är det bara det spelar en roll om du är här eller där? Ha? Det är mycket, det är stort, eller hur? Så när det är någonting stort. Jag ska ge er ett exempel. Om något land är drabbat av torka, det finns ingen regn, det finns ingen mat, okej? Och sen vi kommer till någon ensam, en ensam person, eller ensam man eller kvinna. Och du är en journalist och du kommer dit och du säger till den här mannen, hur läget? Vad säger han? Han är ensam. Han säger, vi behöver mat, vi behöver hjälp, vi behöver vatten. Men han är ensam. Varför säger han vi? Vi behöver. För att det är något stort. Han håller på att dö. Du vet, hela byn håller på att dö. Vad säger du? Vi. För att passar och säger vi. Det passar inte att säga jag behöver mat, jag behöver vatten. Det är hela kabila håller på och dö. Förstår ni? Så när man säger ihdina, det passar bäst och säger vi. Vägleder oss. Annat säger vägleder mig. Varför? För att det är stort. Och när någonting är stort, vi använder formen av oss. Ihdina sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim, ghayr al-maghdubi alayhim wa ad-dallin. Så i slutet av Fatiha, Allah beskriver kategorier för människor. Hur många kategorier finns? Två. Något mer. Vi ser en siffra först, sen ska vi peka upp. Fyra. Du har, i den versen du ser fyra, bror han satsar på två. Har vi någon annan som satsar på något mer siffra? Något mer? Hur många? Jalla Sebastian, är du bra på matte? Jalla kom igen. Vi har två, vi har fyra. Finns det en fadig? Tre, två. Fyra. Tre, två, tre, fyra. Jalla, fyra. Säg till mig, vem är då? Vi börjar med två. Vem är då? Nej, vänta. Tre, jag är sen. Gajr al-Maghdubi. Ah? Gajr al-Maghdubi. Ja. Och sen, de som har varit förnekat. Gajr al-Maghdubi och Dalin. Dalin, ja. Okej, det är två. Jalla, fyra. Nej, vi pratar om Fatiha. Ja, men jag ser med att det är tafsir. Nej, nej, vi håller oss till Fatiha. Jag vill göra tafsir på Koran. Ah, okej. Du är där. Vem säger tre? Jalla. Vill du säga det, ska jag säga en ton om från dem. De som är välsignade med Guds gåvor, de som har drabbats av hans fred och de som är vilse och fixar. Mashallah, där är rätt svar. Det är det som Nikola säger. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم ثم صم الله نعيد اول ثم المغضوب عليهم ثم صم الله سبحانه وتعالى فريد ايبو وسر الضالين
som har gått vilse. Det är tre olika kategorier. Så människor, de är tre olika kategorier. Den första kategorien, det är ladina an'amta alayhi. Enkelt sagt, de som kan sanningen, vet sanningen, tog del av sanningen och följer sanningen. Förstår ni? Både, vem är de? Jalla, kom igen. Vad händer med honom, fader, idag? Han ska vara tyst. Eller? Men vem är de? An'amta alayhi? Han har målat för mycket. Okej, trött. Både, lyssna här. An'amta alayhim, de som Allah är nöjd över dem. Vem är de? De vet vad är sanningen och de följer det. Okej? De vet. Finns det något ställe, någon lidel här eller viljes eller? Och det håller. Om någon frågar sig, vad är viljes? Du säger där. Så han vet, viljes är där, så han går dit. Han vet och han följer. Okej? Det är de an'amta alayhim. Al-maghdubi alayhim. De som Allahs vrede är på. Vem är de? De vet sanningen och de följer inte. Här är viljes, han går dit. Förstår ni? Enkelt. Det är de som vet sanningen, men de följer inte. Och den tredje, ad-dallin, han vet inte. Han vet inte vad är viljes någonstans och han går in någonstans heller. Ad-dallin. De vet inte vad är sanningen och de följer ingen sanning. Okay? Det är tre olika kategorier. Sen Rasul sallallahu alaihi wasallam, han beskriver det i hans tid i Medina. Det fanns judar. Och judarna i deras böcker, det står att det ska komma en profet. Och det är han. Och de visste vem han var. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger i Quran, de känner honom som om den känner deras barn. Så de visste. Om judarna, de bodde i Medina. De bodde med honom. De var grannar till Rasul sallallahu alaihi wasallam. Så de kände. Det är Muhammed och han är en profet. Så de kände till sanningen, men de följde inte sanningen. Och det fanns kristna också. De gick vilse. Och så de följde inte profeten heller. Okay. Så han förklarade dem. Al-Maghdubi alayhim wad-dallin med kristna. Judar är spetsen, vi är kristna, judar. Nu ska jag ställa en fråga till er. Vi ser så här. Ihdina sirat al-mustaqim. Vägleder oss till den raka vägen. Sirat al-ladina an'amta alayhim. Vägen av de som du är nöjd med. Ghayri al-maghdubi alayhim wa ad-dallin. Inte vägen av de som du har ditt vrede på. Eller de som har gått vilse. Så i Quran vi börjar med det första som Allah subhanahu wa ta'ala är förbannad på. Och sen de som har gått vilse. Varför inte tvärtom? Förstår ni Nikola? Varför säger vi inte vägleder oss till den här vägen? Inte vägen av de som har gått vilse. Inte vägen av de som du har gått, vad heter det, ditt vrede är på. Varför inte tvärtom? Vrede är värre. Okej, så när man söker skydd från någonting, man nämner det som är värst för. Det är bra. Där har vi en anledning. Finns det mera anledning? Historiskt sett också. Historiskt sett, bra. Vem var först? Judendom var först. Så historiskt sett, det är judarna först, man börjar dem, sen kommer sen. Det är bra, Elsa. Mer. Eller ingen har ställt sig sådana frågor, men det är så att man måste tänka det. Det här är först, det här är sist. Varför? Det är det som vi lämnade innan. Du måste läsa det, förstår du? Nej, fader, vi läser Sirat al-ladina an'amta alayhim, ghayri al-maghdubi alayhim wad-dallin. Varför inte säga ghayri al-dallin wala al-maghdubi alayhim? Vi har nämnt två anledningar. Vi såg dem här först, som vi nämner egenskap att veta sanningen och inte följa i värst. Så vi börjar med det. Och sen har vi historiskt sett. Finns det något mer? Något jag nämnde. Vem var grannen till Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ja, vem var nära? Först, nära. Geografisk. Judarna. Så de som var nära, geografiskt, granne, sen kommer, när du pratar om den som är nära dig sen. Den som är, så de som var först och sen. Så har vi tre olika anledningar.
Som sagt, så surat al-Fatiha, det här är bara lite, jag bara nämnde lite grann, men de lärarna har skrivit böcker om surat al-Fatiha när man går in där och börjar läsa vad det står i surat al-Fatiha. Det finns jättemycket inom surat al-Fatiha. Och en uppmaning till mig och till er att lära sig Koranen och lära sig förklaringen av det man läser. Så det på det sättet du får lite mer av Koranen. Mer i bönen, mer i ditt hjärta, mer i ditt sätt att vara och så vidare. För att Al-Koran är, det finns allt du behöver. Det finns allting du behöver i Al-Koran. Och allt som finns i den här himmel och jorden, det finns i Al-Koran. Kanske inte detaljerat, men den stora rubriken. Jag var en gång med ungdomar och jag sa allt finns i Koran. Så en han sa till mig, finns det Koran om vinterdäck? Han frågade, han säger, finns det Koran om vinterdäck? Hur ska vi svara? Ja. Det gör det. Det finns om vinterdäck. Inte just vinterdäck, men generellt om fordon. Allah talar om fordon. Allah talar om fordon i Koran, om de här fordon som vi använder för att färdas, färdmedel. Och vinterdäck, det är under kategori av färdmedel. Så du kan nämna vad du vill. Du hittar det i Koran. Och jag ska avsluta med en berättelse. Att det var en muslim, han var i någon restaurang någonstans. Han åt mat. Han pratade med en kristen. Och en kristen, han sa till han, nu säger en vers i er bok, det säger وَتِبْيَانَ لِكُلِّ شَيْءٍ, att Al-Quran, den är klarhet till allt. Han sa ja. Han sa, finns det i Al-Quran recept på den här maten du äter? Jag vill ha recept. Det är som en kokbok, det står här. Recept. Jag vill, finns det? Han säger ja, det finns. Jag vill visa mig. Han säger, ropa på han som har lagat den här maten. Han har tillagat maten, hämta den. De gick in i köket, hämta honom. Han säger, har du tillagat den här maten? Han börjar förklara. Jag har stekt, jag har hackat, jag har blandat och så vidare, så vidare, så vidare. Han säger, Kharaz, du är klar? Han säger, klar. Han säger, Koran, det står, fas'alu ahlad dikri in kuntum la ta'lamu. Han säger, Koran, det står, fråga dem som kan om du inte kan. Och nu har vi frågat och nu har du fått svaret. När du inte kan, fråga dem som kan, vi har gjort det när vi fött. Det står i Koran. Nu vet du hur det går till med receptet. Så i Koran, allt. Någon säger kläder, det finns i Koran, talas om kläder. Någon säger hus, det finns i Koran. Vetenskap, det finns i Koran. Barnen, det finns. Gifta sig, skilja sig, slagsmål, baktal. Till och med dumma grejer, Allah nämner. Det finns allt. Om, nämn bara någon, insekter, det finns. Stora djur, yes. Vilda djur, åsnar, hästar, lejon. Allt vad du nämner mellan himmel och jord, det finns i Koran. Under en rubrik att det finns där. För att det är till människan. Den är till dig och till mig för att du ska läsa. Och det fanns en från tabi'in, tiden, generation efter Rasul sallallahu alaihi wasallam, efter profeten, kom till en av profetens, till Aisha. Han säger, hur var Rasul sallallahu alaihi wasallam? Hur var Muhammed? Vi har inte sett honom, hur var han? Hon säger, läser du Koranen? Ja. Hon säger, han var Koran som gick mellan folk. Så allt som står där i Koran, är Rasul Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han praktiserade. Så tänk nu kolla, smycke, det finns i Koran. Om du tänker dig, kanske du sitter här och kliar sig och tänker på något. Vad kliar du? Vad tänker du på? Nu ja, säg något. Vi hittar. Ajwa. Säg allt. Färdmedel. Det finns ju, där har vi det. Så allt, nej. Det finns. Tydligt och klart. Nej, så allt finns i Koran. Allt du nämner, det finns under, inte detaljer som man sa, men allting finns i Koran. Så vi tillber till Allah subhanahu wa ta'ala att han vägleder oss till den raka vägen och att han hjälper oss med Al-Quran. Och jag ber om ursäkt Sebastian för plågan, att jag har ställt något fråga och det blir vitt.
أنت فارق صبره أوكي. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.